Sådär, tjing tjong och välkomna till ytterligare en video. Ja, i det här avsnittet så tänkte jag ju faktiskt ta upp en sån här sak. Hur man rengör ett par gummimattor. Och ja, det är ju ingen rymdfysik överhuvudtaget, men vad fasen, det är väl kul att gå igenom det. Det här är ett par, klassiska hedliga gummimattor från en BMW. Det är ju egentligen ganska snarlik princip om ni ska ha tygmattor eller om man har lite hårdare varianter eller någonting sånt. Vi har ju tagit ut de här, bara liksom skakat av dem ordentligt. Och vi kommer att köra i den här videon primärt är det ju extrakten, alltså den alkaliska avfettningen. Jag kommer även visa med vanliga APC:n som faktiskt fungerar jättebra. Och man liksom, framförallt tycker jag APC:n är lite liksom som en underhållsvariant emellan. För att extrakten är ju väldigt, alltså den blir ju väldigt stark om man ska köra den ren som vi gör nu. Och ja, det sliter ju lite onödigt mycket på matten om man ska göra det varenda gång. För att nu har ju inte de här rengjorts på väldigt länge. Så att här kommer vi dundra på ordentligt. Jag kommer nog också även köra lite dissolve, alltså kallafettning. För att fan, man vet ju aldrig vad man sliter in under typ vinterhalvåret eller någonting när man kliver in då. Så att, och sen så kör vi den vanliga allround-borsten också. Och sen bara spola med lite vatten och sådana grejer. Så att ja, dagens avsnitt är hur jag rengör ett par gummimattor. Ja, sådär, då ska vi sätta igång då. Och lite som jag bara nämnde tidigare, så här, det måste liksom, allt med bilvård, det är ju liksom, bara för att jag säger en specifik grej så behöver inte det betyda att så är det alltid i det fallet när ni ska hålla på. Utan ni får väl tänka till lite innan. Här har jag ju faktiskt med mig extrakten som man i normalfall späder ut. Och det funkar jättebra att köra den här 50-15, 50-20% utspädd i vatten, duscha på och sånt där. Men när man gör matten, om man vill göra det ordentligt, så nu har jag liksom skruvat på en spraytrigger på en ren, alltså ja, den är ju i ren form. Så att vi kommer köra faktiskt, på ena mattan kommer vi även köra lite dissolve också, alltså just kallafettning för att lösa upp eventuellt om man har fått med sig något skit in som är oljebaserad. Men primärt så är det extrakten som jag tycker är najsigast att rengöra mattorna med. Det är ju en stark alkalisk produkt, så att kör man den ren så liksom se till att man verkligen spolar och sådär efter, men det blir väldigt mycket renare. Sen tycker jag, när man har gjort en sån här typ en gång, då funkar det skitbra att köra APC:n, att underhålla med, tills ni liksom, men fan, nu börjar det bli alldeles för skitigt så inte APC:n grejar med det, men ser man till att underhålla det ganska ofta, gör det kanske varannan tvätt, eller ser man det varje tvätt, då går det ganska enkelt. Bara duscha på lite APC, torka med en mikrofiberduk, så brukar det se fresh ut. Jag kommer även att köra med allround-borsten, och som ni ser nu är den uppdaterad. Den är inte uppdaterad som själva borsten, men nu är den svart med Tearshine-loggan på. Så att det är liksom inte så mycket svårare än så att jag kommer att duscha ner den ena mattan med dissolve extract. Den andra mattan kör vi typ kanske halva extract och så kör jag halva APC. Så får ni se lite skillnaderna på dem. Men alltså det som blir bäst och det kommer få det renaste, det är att köra ren extract. Sen så kör vi bara med borsten, och ja, som jag tjatar om jämt, ju noggrannare den är, ju bättre kommer slutresultatet bli. Sen när vi är färdiga då, så får vi se. Jag brukar sällan smörja in mattorna med någonting. Det går ju självklart att köra typ Refine, man kan även köra Refracten eller Apex Plus och såna här grejer. Jag tycker det blir lite så här, lite halkig hinna, alltså, utan det brukar ofta, fan, har du bara en ren och fräsch matta. Sen får man ju liksom se att fan, mattor är ju, de kommer ju ta slut någon gång. Man kan inte återanvända dem i all evig tid, och vad fasen kostar ett set, 1000-1500, så att det får väl vara värt att köpa nya ibland då. Men det är ju nice att ha dem fräscha under tiden, för att ni vet ju det, man har tvättat bilen, sen ser skitfräsch ut och så öppnar man och bara fasen, här inuti ser det inte så nice ut. Så att fräscha mattor är A och O. Så att ja, jag börjar med att duscha på dissolve på den här. Även ren extract, kommer borsta lite. På den andra som sagt så kör jag halva med ren extract, och sen kör vi APC på halva då. Så att ja, det är inte så mycket svårare än spraya på, börja borsta.
sådär. Då som ni såg har vi borstat med både Dissolve och Extract. Ena mattan körde jag bara halva Extract och sen ska jag torka den, så kör vi resten med APC så ni bara får se lite principen bakom. Och ja, det är ju inte så mycket svårare än så att nu är det bara att torka dem, eller så hänger ni upp dem på väggen eller lägger dem i solen eller vad ni nu vill göra. Men jag brukar ta typ en torkduk, det här är som jag brukar använda till fälgar och lite sånt där. Använd inte på lacken sen eller något sånt där efter, men annars det är bara börja torka rent liksom. Ja, det är inte så mycket svårare än så. Och jag kommer liksom torka rent båda mattorna nu. Och sen så ska jag bara visa men principen med APC emellan. Det är ju typ exakt samma sak. Men det här blir ju lite mer så här all in. Alltså, nu gör man det verkligen från grunden. Och som jag sa, emellan så kan man underhålla med APC. Så att ja, alltså det är inte svårare än så här att få ett par schyssta gummi- eller plastmattor i bilen. Så att egentligen tycker jag jag behöver inte prata så mycket mer, utan jag kommer visa bara snabbt sen i slutet hur jag kör med APC:n och typ kanske en pensel och en mikrofiberduk. Och ja, annars så blir det som vanligt. Tills nästa gång så är det tjing tjong!